Hallå, hallå, Fred här igen och vi spelar League of Legends. Idag spelar jag ingen mindre än Nasus, min favorit WoW. Vilka har vi på laget här då? Jo, vi har Quinn som är AD carry, vi har Sejuani i jungle, Talon i mid och Orianna support. Det är intressant. Ska vi se om Sejuani vill ha lite hjälp här i djungeln. Oh, Portal Rider Sejuani. It's so adorable! Hon står som en gigantisk kanelbulle. Och så älskar roliga skins. Dance, doggy! Japp, vem är den här borta? Nej, det var lite... Det var också. Förresten, jag tror att jag ser en vård här borta. Kan väl vara bra. Uff. Okej. Hjälp den här med grodan. Vad vill du? Fem, fyra, tre, två, ett. Hopp! En till Q. Okej, ja. Och här uppe har vi Tryndamere, min son. Nasus är lite spännande. Hans Q-förmåga som är kärnan i hans spel. Den där som jag aktiverar varje gång jag dör en minion. Den förstärker nämligen hans nästa attack. Och för varje gång han dödar någonting med den så blir den starkare. Och det finns ingen gräns för hur stark den kan bli, så du kan tänka dig att han blir rätt så mäktig mot slutet. Men det är just det, han är en endgame karaktärer som man måste klara sig så länge också. Ringen jag skapar gör lite småskada, men har även fördelen att den reducerar fiendens rustning. Ja, hej så väl. Biff. Jag måste pusha lite tror jag. Inte. Då har jag min W också. Äsch. Är en slow. Och sänker även attack speed, så... Det är lite bra mot Tryndamere som är ganska beroende av attack speed. Nasus passive är rätt trevlig också, han har en gratis lifesteal. Så för all fysisk skada gör sig läka lite. It's a nice. Märks inte så mycket nu, men kan förstärkas av diverse items och sånt. Puff. Tycker det var tyst hittills, ingen dör än. Eld. Som du ser, jag har Tryndamere ingen mana, det har hans fördel. Men jag har alltså en teleport så jag kan ta mig fram och tillbaka ganska snabbt om jag behöver det. I alla fall en gång. Sen ganska långt på den på dem. Jag missade det! Ta den här, ta den här! Yes. Stor minning är värt dubbla på min Q. Jag får inte pusha för långt, jag vet inte vad deras jungler är.
Om jag minns rätt så hade de också en Jungle Sejuani, så... Ovanligt, när blev hon så populär? Oh, I have a potion. Knight mig allt du vill. Puff! Nej, jag supermanna. Yay! Go, our Sejuani! Ska vi se... Jag ska gå tillbaka, hela lite. Hämta en kin, för det är... en bra item på Nasus. Bip! Så. TP är vi tillbaka. Det är en TP för mig, bankom. Jag läckte inte fullt med min mana, men whatever. Lät som frugan kom hem. Kommer nu snart inrusta en hund här. Hej. Så nu är det fler hundar här. Yay! See if I care. Yay! Good Sejuani is good. Good job. I'm gonna put a ward in the bush so I don't get attacked from behind. Jag höll på att säga stabbed in the butt för jag lyssnade på Markiplier alldeles för mycket på tisdagen. Det kommer göras, han är rolig. Aww. Ooh! Hey, Sejuani. Sejuani. Turn them air. Märkte du att jag gör ont? Jag tror att jag lär mig forma fritt, så det är lite konstigt här. Jag får tänka på att Trindamere också har en ganska jävlig ult om man inte håller koll på den, för... han är ultad så kan inte han dö under en kort stund, hur mycket skada han än tar. I början av min League-karriär lärde mig det svåra sättet, så... Bip. Farming every day. I'd farm for days! Circle of Death. Yay, Talon got a kill. Both. Yeah. Jag ska inte tillbaka nu. Jag behöver mana. An ally has been slain.
Nu, Talon. Vi var den Sejuani i alla fall. Då ska vi se. Jag vill ha den där. För den är bra, tycker jag. På den här hus. Blipp. Och så TP vi tillbaka igen. Bipp. Visst. Uff, one shot dem där minisen nu. Farm. Så typ Wardian. Så ser om Dumset Joani kommer. Oh, den är med tillbaka. Ska alltid snurra iväg sådär. Vad snurra iväg? Jag får sätta. Spin to win! Try. Friend, I'm here. Want to hug you. Ow. Said you want it. Halted. Oh, look more. Said you want it. Mana. Oh god. Oh shit. Get him. No, the other Sejuani is there. Oh god, that's not good. Oh dear. Oh well. That's okay. What am I doing? Bootsies to fort. Okay, let's move on up here. I mean, teleport ain't too bad. Get him! Yes! Nu ska vi se om jag kan fortsätta slåss här uppe. Det var länge sedan Trinkmer var här tycker jag. Bäst det varnar. Det är artiga saker att göra. Yes. Lite mer Word. Nu kan Trinkmer tillbaka. Skadan han gör lägger jag omedelbart tillbaka. Det är bra. Han läker också mycket, vill säga. Han har ju sin läkningsförmåga. Hans abilities. Han consumer sin rage, hur det funkar. Hej, kan jag göra. Ska inte snurra iväg. Jag får satsa på att försöka kontrollera hans cooldowns helt enkelt. Har den på den? Fan, kort cooldown har den där. Bullshit! Take that. Jag tänkte på att du har så låg cooldown för någon som inte har någon mana. It can't be fair. Du klocka. Ska det vara på rätt viset? Vart är det? Tror du mår det där? Wacky with a stick.
Ah, my mana. Always on mana. I'm a girl back. Can I see my hair? No. I want one of those. If I need to make mana, also I need to make for sure. That's his good, yeah. Så modig antyder på att det är en grisjävel i närheten. Det börjar lite ont. Det får vi inte ha. Min life seal. Saknas i sin lane. Jag vet inte varför det skriver SS. MIA skriver man i engelska, men i Europa har det blivit SS för någon anledning. Shit! Jag börjar bli lite stark nu. Tycker vi inte om. An enemy has been slain. Seven, six, five, four, three, two, one. Yeah. Okay. What's going on over here? Oh no! Oh no! Det där var lite väl djärvt. Vad har Trindamere nu då? Han har en Ravenous Hydra. Okej, han satsar helt på skada. Får jag tänka satsa på att forma mer då. Jag får också spela lite mer save. I guess I'm safe. Blip! Oh no, assaulted. Can't. Ah, fuck you and your ult. Oh my god, he does so much damage. Get him! Kill him! Oh, thank god.
Jaha. Jag behöver egentligen mer försvar. Vi gör så här, vi säljer den och så köper vi en sån. Jag ska satsa på Ravenous Hydra senare. They took our turret. Da-da-da-da-da. Flash there, but whatever. Do not try my patience. Give me 15 for spawn. Again. Är det ingen som ska ta hand om botten? Här sitter man ju håller på att draken ser ut som. Ja. Dear, said you want to hear again? A little help, please. Okay, don't help me, that's fine. Draven arrow also. Oh god! Oh why? Oh help! Oh god! Det var en rejäl bra gräv. Jag måste ha wards här om det. Ooh, I live. I might go back now. I'm not getting any kills! This is making me a sad doggy. Pushna i linen lite, måste försöka ta det där tornet någon gång. Det är fan en liten fin minivåg här. Vi teleporterar upp ett hårspår, där den. Vad har jag uppe på min Q? Den gör 110 plus 131 plus 249 plus 127. Men av gör matten orkar inte. Jag kan fortfarande inte dra den skallen. Alls. Fan har teleport på deras lag? Zeroth, okej. Okay.
Pan Punkok. Jag tror att det inte går där. There you stop me. Ready. Hellud! Tillräckligt effektiv för att skydda tornet i alla fall. Ja, tar vi med det stödet. Funkar det med? Har han gått tillbaka eller? Oh, there's a clusterfuck going on in the jungle. I can't help you, sorry. Min saga är ont igen, va? Oh god, not again! Why is it always goddamn Sejuani? Haha, you missed your ult. I don't think it matters, I'm gonna die anyway. Getting tired of getting double teamed by an angry man and a piggy. Return to Myrmidian. Rocking up on 7 seconds. Running to the tower. Hey, it's Trindomir. Are they taking dragon? Better not be taking dragon. Bip! They have a board there too! That's good to know. Så att vi så räcker det för att dissuada dem. Oh god, they stole that! No fucking. Turn the mirror. I want a kill! I'm not gonna get a kill, am I? Oh well, I'm helping. Where'd Draven go? I'm gonna go back top. Yo, I'm so sensed.
Jag har missat en bra form. Fear my late game power. Grow forever stronger. Är det någon där nu? Det är det. Shit. Hi, Baron. I got an assist, guys. I got a kill. It's a Christmas miracle. Why didn't I reach my ultimate? I'm silly. Yay! We can't attack this turret because we haven't gotten the first one yet. Ow. Oh, Draven. Draven. Gotta get this turret. Gotta get the turret! Turret. Boom! Det är roliga när SSQ funkar med hjälp av torn. Eller bara att få tillfälle faktiskt mot dem också. Våra pool party minions är fina sätta. Oh god, oh god, oh god, not again! You in your role? Oh, we get double teamed by those two. So annoying. Flip. Nu har jag egentligen Ravenous Hydra också som är lite mer skåda i på yta. Flip. Try to get this turret. You again! Jag antar att din boyfriend Tryndamere har han nästan näten någonstans också. Där igen. Draven has blue buff. Blue buff. Oh god, that did a lot of damage, didn't it? Rage! Oh, I hate your rage! Fuck off! Oh, that could have gone better. Let's go for the booties.
varit smart att de går för Baron nu. De kanske var för svagare för det. Baron Nashor! Den mäktigaste fienden på Summoner's Rift och som ger skit mycket bonusar och buffs när man passerar honom till hela laget. Därför en point of contention. Men en idris inte för oss. Jag tycker att de rör sig lite. Vad är med draken då? Draken bort då? Här den. De tog draken. De har portet där också. So we're driven. Is that a bait? Is he baiting us? Nope. I got a kill. Yay me. I can't get in there. Okay. Let's just go. God, our towers are getting massacred at it. It's not good. Oh, we're not taking care of that. Said you want it. And a trained mare. Minions! So many minions. Oh, there's things going on down here, and I better be a part of it. I see a Tryndamere. They're all there, aren't they? Trindamere's down there. Where's Trindamere? I saw him. There he is! Ah, you and your rage. It'll last forever. Det bästa det brukar vara länge för att ha ihjäl någon i alla fall. Wait for me, guys! Guys, wait for me! Guys, come on. So not cool. Yeah, pathfinding. You're so slippery, pig. Okay. Way to pay attention to what's going on. Going to Baron. We're going to Baron.
Seems like a dangerous plan, but okay. Yay, we got Baron! Baron, get! Oop, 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 oop. People up here. There's guys up here. What do we do? Are we gonna... Oh, we're engaging, apparently. Oh god, why do you do that? Really wish you hadn't done that. Oh, this is happening. Okay. Oh, thanks a lot, guys, for leaving me. Oh, so much damage. So much dips! Where's Tryndamere? There he is. Kill Tryndamere! He's a bitch! Come on, get the pentakill! You can do it, Queen! Come on! Yes! I'm gonna go full tank now, I think. Can you push the... What's a the? Okay. No, I'm just gonna go up here, I think. Save the teleport for later. In case I might need it. Det hade inte varit en av de mest lysande exemplen på Nasus fördelaktighet. Men, som sagt, han är... Gör mycket skada. Problemet är att jag ofta blir lämnad helt ensam mot flera stycken samtidigt, och det är ofördelaktigt. Måste farma lite. Jag ligger av med. Vad är ändå laget? Oh god, why are you alone there? You're okay. Want to teleport back. Okay. The tunnel is teleport. Edgewani, what are you doing there? Well, it is Edgewani. Yet, Mikkelsen! No, Quinns! Whatever, I can probably push the tower. Okej, alla retreerar nu, okej. Fine, it's fine, I guess.
Oh god, what am I doing? Why am I here? Where do I come from? Where do I go? Where do I come from? Come on, asses. Oh, so much CC. Vad ska jag skaffa för någonting? Vad brukar jag skaffa med Nasus? An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. An ally has been slain. Jag borde gå mer tank, tror jag. Vi satsar på en hammare. Intressant ändå att de är så himla starka när vi har så många kills i övertag. Nej, för vi är svårt att ha samlade. Det är så långa kill timers här, syns vi är lätt. Oh, är ni uppe igen? Ja, det är mycket möjligt att de är där. I can't go alone. Ingen vision. Don't wait. What do you mean, don't wait? They're gonna murderize me, aren't they? Oh, they're doing it. Ah, shit. Fail flash! Ska få en penta till? Nej, jag tror inte för all... Nej, jag tror inte mer. Where is that slippery... arse? Alltid det tror inte mer. Go ahead and get this. Meow. Same cat. Det ser så ut. I'm gonna take your lead minions here. Quick layer. Tja, det är antagligen över nu. Jag kan bara försvara här nere. Okej, så det kanske inte var min bästa spel, men det verkar som att vi går segrande ur i alla fall. Okidoki. Så, det var det. Får ta det som det är. Ibland spelar man bra och förlorar, ibland spelar man sämre och vinner ändå. Så det är teamwork. So, bye bye.